Ska vi på riktigt inte prata med varandra? Men fattar inte du bara inte kan bry dig? Också efter det idag, hur kan du bara stänga av? Vadå inte bry mig? Jag gick till rektorn för att hjälpa dig, men hon bara ignorerar mig. Och nu kommer jag få kvarsittning för att jag var borta från lektionen. Okej, förlåt, jag visste inte det. Tack. Nu vet du. Vad händer då? Pratade med mamma. Jag sa till henne att jag inte kan vara kung eller prins om jag inte får vara den jag är. Men därför hon kom för att hämta mig. Jag stod på mig. Till slut så lyssnade hon, förstod. De stöttade mig. Men? Nej, inga män. Eller, det är klart att det är mer komplicerat, men... Mamma sa att när jag fyller 18 så ska vi prata om det, prata om vad jag vill och så här. Det är bara 2 år som det skulle behöva vara hemligt. Fram tills dess så kan jag eller... Så kan vi vara tillsammans och vi kan liksom... Snälla, Ville. Vad då ni ska prata när jag fyller 18? Ja. Eller vad... Tror du på riktigt jag ska sitta här och vänta på dig i 2 år? Du kunde inte ens vara ärlig med att du skulle neka att det var du i videon. Hur ska jag kunna lita på dig? Jag tycker det är jättefint att du känner att de stöttar dig och sådär, men... Jag kan inte vara din hemlighet igen. Och jag tycker att vi kan prata i skolan, vi måste ju det, med rodden och allting. Som kompisar då, eller? Mm.